Hoy, mga anon, da kami dito island. Mga tayon, kakabsat. Kastoy, cowboy dito. Cowboy. Take me to the magic of the moment on a glory night. Nakauguging. Nauguging. Oh. Kahit ko dyan itip. Don't complain. Enjoy. I like the burn one. Itip. Salad. Tas titibiyag dito, po. Pintas tibiyag dito, kaslamot laji probinsya. Right? Wan kanu na. Wan ko na. Soy. Ag nga rusmus tayo. Who is it? You recording? Ay! So good. Mm, It is really good. really good. Really good. Mm. Chili oil. Asin. Margarine. Det är inte margarin, det är smör. That's a big difference. Äkta smör. What is smør in English? Butter. Butter. Itip, nagimas. Är det 3 grader varmt? Det är skönt. Tänk till exempel att du packar in något med bilen. Kan skrika också. Rätt ut. Hjälper lite. If hjälper mycket. Välkommen till If-försäkringen. Kan du inte bestämma dig för om du ska gå ut eller stanna hemma? Med Spotify Premium kan du ladda ner och lyssna på din musik oavsett vad du väljer. Med offline-spellistor är du redo för alla möjliga äventyr. Få en månad Spotify Premium gratis. Tryck på bannern för mer information. Gimas, awang kamatis. Vad sa du? Yasak na tomato.
tänkte jag att det är över 6. Men det kan man inte säga om du kör live. Det är inte live. Alla bra. Maybe you had bad sex. That is for my YouTube. Hello. Kumusta ka? Kumusta ka no? Ano? Det är gott. Is it someone coming? Maybe. Ja, men. Mm. Lagi mas dia tulang. Lagi mas. So good. Still look like a Monk. wow. Monk. Monk or monk. Or monkey. I throw the bone. The rats. The neighbor them. So look here. We are eating good rice. Yes. Di mas biyag dito'y away. Tapos titibiyag dito'y away. Och ska du täcka fast den här. De kommer ligga ute i vatten alltid sen. Stunning. Sticky? Risbollar. Ja, ja. Okay. Rulador. I'm out. Like a kid playing with the food. Yeah.
Nu börjar det. Känns gott. You like this simple life? You know I do. Jävla sting. Kan man ta toppen på det? Borde man? Nice. Thank you for the food, darling. Jörgen? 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 Good. Du missar lite där. Jag vill inte skrika för högt förstår du. Hjälper lite. Hjälper mycket. Det tar man. Välkommen till försäkringen. Lagom volym så ser man ju. What? Someone... You're going live, darling.